Hej och varmt välkomna till årets upplaga av Öppet hus på brandstationen i Kristianstad. Det sker även i år digitalt. I fjol hade vi fokus på framförallt att beskriva vår verksamhet och våra fyra avdelningar. Och i år tänkte vi göra något betydligt roligare, eller hur Flammy? Absolut! I år kommer vi ta fasta på barn och ungdomars hantering och upplevelser kring vår verksamhet. Så häng med in så ska ni få se vad som händer hos oss.